Hanım. Di papa. A ver. Di mama. A di. Di mijn broer. A ver. Sister. Okay. Unur. Unur. Hamlet. Ja. Ben je waar goed? Nee. Jo. Nee. Voor de wikken. Oei. Jag ska ju med dig. För jag gillar Noel för han var sjuk idag. Han gillar du? Ja. För att hon är så fin, ja. Hon är sjuk. Ja, hon gillar dig. Nej. Varför? Hon ibland puttar mig. Oj. Det gör ingenting. Ja, det är snäll. Men jag var inte ledsen.